har tredje pris som går till en C30 och registreringsnummer KOT129. Finns den här? Det var han som åkte för en stund sedan. Det var tråkigt, då får vi spara det till honom. Vi har ett andra pris som går till en vit 240 PYJ 235. Du får komma hit och hämta ditt fantastiska pris. Där. Sen kommer vi då till det riktigt spännande. Första priset. Vad kan det vara för en bil? Ja, det är faktiskt en S80. En grå. HGG 353. Ja, vi får gratulera. Verkligen. Här kommer det fantastiska första priset. Grattis!